Ingmar? Vill du veta hur man gör isterband? Vill du veta det? Och det är enkelt, vet du. Man tar ett tvåmanstält, bomullstält, va? Så knör man in en älg och en grävling. Åker det med en svärmor i så gör det inget, vet du. Det blir bara fin krydda på det. Och så får de hålla på och fightas och slåss där inne tills de har tagit död på varandra. Men då är det viktigt att de tuggar ordentligt så att det blir finmalet. Och sen låter man det stå över sommaren, så vattnar man på det lite då och så att det krymper, vet du. Sen hänger man in i skorstenen och så kommer röken sen och sätter sig där god smak på det. Ta lite tid, men det blir gott. Jävligt gott blir det. Gott, mamma har lite mer.